Ja, David, seger direkt i din tävlingsdebut för Djurgården. Ja, skönt och framförallt framför publiken och sådär. Det var riktigt skönt. Vad fick du för intryck av matchen? Ja, vi började väl lite svajigt tycker jag. Vi hade i och för sig ganska mycket powerplay, men jag tycker att det var lite felpass och lite sådär. Spelet satt inte riktigt. Sen andra perioden var väl de snäppet bättre. Och sen när vi går ut med tvåmålsunderläge inför tredje så tycker jag att det är oerhört starkt att vända som vi gjorde. Och anser de Friborg som motståndare, de var väldigt skickliga med pucken. Ja, de hade många spelare som var väldigt skickliga. Sen så var det väl lite hafsigt i deras spel tycker jag. Det kändes inte som att man hade någon riktig så här struktur på spelet. Och den är ingen insats? Både och. Ganska mycket felpass som jag sa i början. Men det kommer mer och mer. Och publiken så här, vad tyckte du? Ja, så det var 2-7 här va, tror jag. Det var bra tryck. Och CHL som format, vad tycker du om turneringen? Nu är det första gången jag är med. Och vi har bara spelat en match, så jag har inte fått något riktigt intryck än. Men det ska bli kul. Upplever du någon skillnad i spelet gentemot Hockeysvenskan? Ja, absolut. Framförallt i egen zon så är det lite svårare. Man blir mer straffad om man gör ett misstag här än vad man blir i Allsvenskan, Almtuna borta till exempel. Nu är det en resa här näst till Tjeckien. Vad tar du med dig för positivt från den här matchen? Ja, starkt att vända. Moralen är bra. Alla killar gör sitt yttersta. Det är väl det vi får bygga vidare på.